Det här ska ju då vara pilotavsnitt nummer 2 av programmet som heter Bet Nya Live. Vi fick en kommentar på internet att, att en pilot är ensam bara en gång. Men vi sa ju redan från början att nej, vi har ju många piloter vi vill. Ja, och hur många ska vi ha då? 4 som minimum. Ja, det är minimum 4, ja. För vi har redan bestämt 2 onsdagar till efter den här kommer vi köra. Samma tid. Samma tid. Samma kanal. Det lät nästan som vi hade tränat på den. Vad sa du nu? Det lät nästan som vi hade tränat på den, men det hade vi inte. Nej, det har vi faktiskt inte. Vi gör en pilot, så vi har inte tränat på någonting. Nej, allting är ju väldigt löst, ja, kan man säga. Men idag är det ändå lite mindre löst än förra veckan ju. För vi har ju ganska mycket planerat. Eller? Vi har gjort content, ja, det har vi gjort. Och i vilket content sen då? Mm. Folk kommer bli väldigt överraskade. Ska vi redan avslöja något av det som kommer hända? Nej, det tycker jag inte. Nej, för att vi har också tänkt lite med lite på dramaturgin, va? Att det är viktigt att man inte blåser på för hårt i starten, va? Nej, precis. Så att ni får bara lyssna på oss. Mm. Kanske en halvtimme. Ja, men jag vill börja med att be om ursäkt faktiskt. Inte till er alltså, utan till dig. För att, dels för att jag har varit så sur idag. Men det är inte, vi är ju inte ihop, så att det spelar ju inte så stor roll. Men för att jag råkade faktiskt igår outa våran app-idé i en podcast. Vad bra. Ja, jag är glad att du tycker det. För att vi har ju, kommer ihåg att vi gjorde en app-idé som hette What Would Hitler Do? Mm. Ja, då var jag med i en podd igår som berättade, man skulle berätta om sina 3 sämsta idéer. Och då råkade den appen komma med som en av de 3, ja, idéerna. Ja, du tycker att den var dålig. Så att det kan vara så att jag blir skyldig en 8-9 miljoner dollar när någon annan gör den här appen. Ja. För nu har jag berättat i den här podden hur appen... Jag tror appen den var. Finns redan på... Dark web. Precis. Hitler-appen. Hur är det med App Store? Hitler får man inte ha kanske där. Nej, jag tror inte det. Naket får man inte ha. Ingen naket, inget Hitler och ingen naken Hitler. Det borde man ju få. Ja, faktiskt. Om det hade funnits fler dick pics under nazitiden, då hade det ju gått sämre för dem. Alltså. Det finns ju ganska stora arkiv som man inte har tittat i. Det är möjligt att de finns. Görings... han hade ju en riktig pjäs, Göring, vad jag har hört i alla fall. Jag ska kolla lite i chatten här till att börja med bara så att vi har koll på er. Det verkar redan efterfrågas en viss typ av geting som vi träffade förra veckan. Vad kan det vara för en geting? Ska de få lite geting eller? Ja. Eller har vi kvar den? Ja, det har vi nog. Varsågod. Där är den. Se så glad den är. Lika glad den här veckan som förra. Ja, det är världens gladaste geting. Och det här med kommentarer om skägg och sånt, det kan ni ju också lägga av med, för det är ju helt ointressant. Men vilken podd jag var med i, den heter, jag vet inte vad den heter faktiskt, men typ 3 dåliga idéer, dumma idéer, dåliga idéer, något sånt där. Det lär väl komma på Twitter, kan man kolla. Jag skriver in här i chatten så kan man se vad jag har för Twitter, om man vill. Det är härligt att du är så bra på att göra reklam för dig själv, allting du tar dig an i alla fall. Ja. Jag var med någonstans, det finns på internet. Ni kan väl googla. Här är mitt Twitter. Jo, men jag har ju gått i pension. Ja, jo, det märks. Dumma idéer heter den, är det någon som berättade. Ser du? Ja. De har ju koll liksom. Det är hur lätt som helst. Ja, egentligen så är det så här att det här är ju inte showen. Utan just nu så håller vi bara på med lite försnack. Ja, precis. Det var ju så vi tänkte idag. Att vi ska ha litet uppsnack, som vi säger, i branschen. Mm, precis. I tv-branschen. Förkväll hette det på TV4. Ja, lite förkväll. För att... just det är en massa frågor här om chattar. Jag kommer... jag vet inte när jag ska vara med i TS Knas nästa gång. Det lär nog dröja ett tag. För att nu, där har jag varit med så sjukt många gånger. Så att jag tror jag gör lite andra poddar nu ett tag. Jag har gjort en hel hög de senaste veckorna. Mm. Ställer upp på det mesta. Och dekonstruktiv kritik vet jag inte om jag kommer vara med i, och när det i så fall blir heller. Jag har inget bokat alls typ nu. Jag har ju gått i pension, så att jag håller på med det här istället. Jag tycker det är väldigt roligt att snacka med er. Så egentligen den här stora skillnaden mot tidigare är att då visste du ju vart du skulle vara. Ja. Och vart du medverkade. Ja. Jag är i Örebro, kom dit. Och en annan ganska stor
skillnaden var ju det att jag ofta fick väldigt bra betalt. Ja. Medan det nu bara rinner iväg pengar. Ja, faktiskt. På diverse content som vi kommer att ha här snart. Vi har ju, ja, vi får inte se avslöja. Fredrik har bestämt att inte jag får avslöja. Nej, ja, fast du har ju redan bränt upp idén så att... Ja, det gjorde jag ju. Ja. Det var, men det var faktiskt inte riktigt meningen. Jag svarar på lite mer frågor här då. Om inte du har förberett något annat, eller? Det finns ju en väldigt viktig fråga som jag faktiskt inte vet vad du... Jag känner ju dig ganska väl. Men jag vet ju inte vad du tycker om ananas på en pizza. Jag hade en ganska lång ananasperiod faktiskt. En Hawaii-period. Mm. Då ska det ju också vara bara ananas och skinka. Ibland finns det ju stollar som gör den med räkor. Det är ju inte kosher. Men är det verkligen? Nej, precis. Det är inte skinka heller, om man nu verkligen ska tolka det bokstavligt. På min på min lokala pizzeria så har man även banan. Ja, men då börjar det bli mer åt amerikana hållet, va? Mm. Eller vad heter den? Oklart. Något de kallar den för Hawaii. Ja, nej, det är ju, det ska bara vara... ned MS, du ligger farligt nära muckblocken nu, alltså, med dåliga frågor. Alltså man blir blockad. Jag är helt seriös. Om man inte sköter sig i chatten, då åker man ut. För att ni är så många, så att om en eller två ryker, det gör ingenting. Jag hade faktiskt en ganska lång ananasperiod, ja. Nu, nej. Ni har gått skilda vägar. Vi har gått skilda vägar. Jag har haft egentligen... Det här är ju faktiskt ett ämne för ett sommarprat, men jag har haft tre pizzafaser i mitt liv. Mm. Den första, eller fyra då, om man räknar barndomen, då var det capricciosa. Okay. Mm. Och sen efter capricciosan så hade jag också en calzone som egentligen också bara är en capricciosa, fast man har vikt ihop den. Ja, precis. Mm. Det var barndomen, och sen när jag började bli vuxen, då, eller gymnasiet sådär, då var det Hawaii, ananas och skinka. Ja. Sen när jag flyttade hemifrån, då var det öppen inbakad med oxfilé, som hette något typ, den brukar heta så här sultan och sånt. Mm. Och sen kanske 15 år tillbaka så är det bara taco-pizza. Svenne banan taco-pizza. Mexicana. Ja, exakt. Ja, men den är ganska god. Det är min Det finns en på den lokala pizzerian här i Sjöstan, där vi sitter. Ja. Så finns det en pizza som har oxfilé, jordnötter, curry, banan och jättemycket bearnaisesås. Låter ju svinäckligt. Alltså, dagen efter är det bästa. Alltså, den är så bra. Man tar en tugga och bara, gott. En tugga till. Alltså, bara, inte så gott. Men det verkar. Nej, det låter faktiskt riktigt dåligt. Alltså. Den riktigt är dåligt. Makelöst bra. Du, har någon som undrar vad den värsta backlashen är för ett skämt? Och vilket skämt det var? Jag vet inte. Jag hade vi inte något i Bettner direkt som var... lite bråk om. Ja, förutom Ulf Nilsson då, ja. Som vi visade förra gången. Men annars vet jag fan om det är ju något i parlamentet liksom. För det är ju det Astrid som Lindgren där, ja. Ja, den var ju då var det ju riktigt livat alltså. Ja. Så att det är väl... Fast jag förstår, det var ju ett kul skämt. Jag tyckte det var kul. Men det var inte, folk det var har ju ens... dålig humor, så att ja. Det är ju bara så. Du, ska vi... du hade ju någon mer idé till det här uppsnacket här, för att du sa. Nej, det tror jag inte. För er som har kommit till nu, så har Fredrik bestämt att idag ska vi inte börja programmet när programmet börjar. Utan vi ska ha lite skönt uppsnack och kolla lite på chatten. Och sen drar vi igång. Då smäller det. Då kommer allt vårt content. Det här är vår förkväll. Så ser den ut. Mm. Mm. Men det är väldigt härligt det här med lågbudget-tv. Att man är sin egen redigerare. Man är sin egen... ljussättare. Man är också sin egen förkväll. Ja. Men då måste vi också ha bildproducent, redaktör, ja. Programledare, faktiskt allt. Men då måste vi också ha ett eftersnack. Till pilot 3 är det inte omöjligt. Pilot 3 så kommer det bli eftersnack. Och också en grej som vi faktiskt har glömt till idag, eller som jag har glömt till idag, som vi skulle ha gjort, det är ju eftertexter. Ja. Ja. Men det kommer inte komma idag. För att jag har inte hunnit. Jag har haft så mycket annat att göra. Som ni kommer få se alldeles strax. Vi har liksom matat på. Det här programmet kommer bli... Det är så mycket action. Så att... vad hette det där Jocke Boy bajsar på sig? Typ som det kommer det vara. Ja. Alltså själva bara det. Att det är så mycket action så att man bajsar på sig. Ja, du tänker så. Ja. Om man är Jocke Boy. Ja. Och jag vet inte varför han gjorde det. Jag kommer inte ihåg. Nej, det är nog bara så han är, tror jag. Han bara gör det. Han har ju slutat heta Jockeboy.
Alltså? Ja, han heter ju Joakim Lundell nu. Jaha, fast han finns på internet, på någon show, på någon place site. Då heter han Jockeboy och Jonna. Nej, men de har lagt av med det. Aha. Du hänger inte med. Nej. De har... De har gått vidare nu. Och gift sig och sådär. Ja, de gör den här, så snart kommer en entreprenörsblogg. Ja, förmodligen. Och sådär, en föreläsning. Är inte det jävligt ljust, eller vad säger ni? Kan vi inte dra ner den här lampan lite grann, eller? Jag vet inte vad ni tycker som kollar, men jag tycker nog... Prova den ner pyttelite. Vi har ju inte börjat showen, så ja, vi kan väl göra. Jag har tid att justera. Jag menar det. Och det är inte som att vi inte kommer justera när vi inte har tid. Här är ju då nackdelen med att vara sin egen ljustekniker, att man behöver kliva ifrån sändning ifall det behövs någon form av justering. Säg stopp. Ja, men det här känns ju bra, tror jag. Det är bättre sådär. Ja, jag tror det. Vad säger ni i chatten? Ni ser att allt ser bra ut. Ja, men det här är också årets ljusaste dag. Jaså? Tror jag. Mm. Vänder det inte idag? Eller det kanske inte betyder att det är som ljusast idag? Nej, jag tror inte. Det är inte så det funkar. Jo, jag tror det. Att det är idag som det är som ljusast. Döda lampan på högra sidan, säger Figgen. Testade den. Den var ju så mysig. Den var jättemysig. Men det var, då hade vi inte den i bild. Nej, då, det är nog det som var problemet. Vi får se hur det ser ut här. 101 sätt åker ut ur en gameshow, heter den tydligen. Nej, det blir så mycket skugga. Blir inte det utan den lampan? Jo, men ta ur den i bild som vi hade förra gången. Så vi ser om Figgen är nöjd med det. Det är han nog. Jag har glömt att lägga in kortkommando på Figgen också. På hans YouTube-kanal. Det hade jag ju lovat att göra. Ja. Vilken sopa jag är. Tur att vi har en till pilot. Ja, och tur att jag kan googla. Så jag får upp en länk. Men det fick jag inte. Nej. Alltså, vad dåligt. Den heter i alla fall... Jag kommer inte exakt ihåg vad den heter. Det är det som är problemet. Vad fan. Dual D Gaming Extra tror jag att den heter. Men jag ska kolla. Fan. Du får underhålla den så länge, Fredrik. Ja, okej. Pensionären letar efter information på internet. Det här kan ju ta 5-12 minuter. Nej då, här är den. Eller så går det snabbare. Nu kommer den snart upp. Dual D Gaming Extra, jag sa ju det. Sa inte det, eller? Otroligt flax eftersom Magnus bara gick in på Google. Och nu hade han också redan lagt upp den själv. Det är så, de är för snabba. De här internet-wizardarna. Jag tycker ändå det var ganska kul att du gick in på Google, tryckte på jag har tur och fick fram den kanalen. Annars hade jag aldrig tagit gått så här snabbt. Vilken tråkig attityd då. Ja. Alltså. Men vi har ju det här, någon som frågar vad vi har för tankar kring Ekeroth-rättegången. Kanske det kommer i programmet, vem vet. Fredrik har ju förberett en massa redaktionellt. Ja, precis. Och det kommer ju vilken minut som helst. Det var därför jag sa det faktiskt, för att jag råkar känna till att det kommer att komma. Men vad säger du? Börjar bli dags att sparka igång det? Jag tycker vi drar igång. Ska vi göra det? Nu blir det show. Ja, för att det är ju så också att vi har ju fått ska vi berätta det? Ska vi bara visa? Vi kör och sen pratar vi sen. Vi kör igång med själva programmet. Är ni beredda? Nu kommer det. Och nu är vi live. Nu börjar det. Välkomna ska ni vara till Bettner live pilotavsnitt 2 med mig Magnus Bettner och med mig Fredrik Kroman. Du, det där kan vi lika gärna ta på en gång för att jag har ju bestämt att vi ska byta namn på programmet. Ja, just det. Och du har ju inte gått med på det. Ja, jag har inte sagt nej heller. Nej, men jag tycker att vi ska ha en omröstning om det. Just det, men någon, det är ju någon som kan fixa sådana där omröstningar som finns i chatten här. Så kan de gå in och rösta. För att jag vill ju då att det är ju fånigt att programmet ska heta Bettner live när vi är två. Så jag vill att det ska heta Bettner och Kronman live. Alltså det kan ju inte gärna heta Kronman och Bettner live eftersom jag ändå har gjort lite mer framför kameran. Men det är väl rimligt att vi byter till bådas namn. Men du vill inte det. Varför vill du inte det? Nej, men jag tycker att vi kan väl rösta om det för all del. Det är, eller vi, det är inte vi som röstar. De får rösta, jag har ju röstat redan på att vi ska byta. Ja. Så att, förhoppningsvis så blir det om en vecka när vi har nästa avsnitt i samma tid så kommer det förhoppningsvis att heta Bettner och Kronman live.
då ändrar vi allting. Grafisk profil, ja, inriktning. Det kan bli så. Det kan mycket väl bli så. Men är det någon av er snälla som brukar hjälpa till som kan fixa en sån poll, så har vi den rullande under hela programmet. Det blir som en sån här telefonsluss till Barncancerfonden, och så ser man på en tavla hur mycket det har samlats in. Fast vi har röster. Ja, det men har man ju på val. Då behöver vi en tavla här till nästa pilot. En röstningstavla. Ja. Ja, vi har så sjukt mycket idéer alltså, för hur det här ska bli riktigt, riktigt bra. Och vi kommer ju hela tiden också göra en massa grejer. Liksom, det är ju tanken. Vi ska ha kul, men också att ni ska ha kul. Så till exempel, det har inte jag berättat tror jag, men jag har ju lovat faktiskt att när min YouTube-kanal når 50 000 prenumeranter, då ska du och jag åka till Ryssland och bada isvak. Jaha. Okej. Okay. Jag filmar då eller? Nej, du ska vara med och bada såklart. Jag tror att det är 9000 prenumeranter kvar. Så gå in och kolla där om ni vill hjälpa till och få Fredrik att bada. Jag skickar en länk här i chatten. Och sen tror jag vi ska verkligen dra igång, va? Ja. Själva contentfestivalen. Eller vad säger du, Fredrik? Jag tycker det är hög tid. Vi kan ju berätta lite om det första. Mm. Det är egentligen liksom matigaste segmentet vi har producerat hittills i det här ett program och 20 minuter långa projektet. Verkligen. Och det var ju en väldigt god anledning till att vi gjorde detta. Ja, vad var det då? Det kommer inte jag ihåg. Du fick för dig att någon i chatten, vi tror att det var någon i chatten här, undrade vad vi tyckte om Elon Musk. Ja, just det. Men det kan också ha varit något vi bara såg på Twitter. Ja, så att då skulle vi berätta om det. Men jag tror att i det här klippet som ni kommer få se alldeles strax, så tror jag inte vi berättar någonting om vad vi tycker om Elon Musk. men det kommer komma en längre version på YouTube där vi berättar det. För nu tror jag nämligen att jag har klippt bort allt det. Så att det bara är det gött kvar. Liksom. Perfekt. Mm. Vi kör. Ska vi köra klippet? Vi kör det här. Vänta, ska bara... Då så. Då kör vi, Fredrik. Då kör vi. Varför sitter vi här, Magnus? Därför att... Någon frågade ju om vi kunde prata om Elon Musk, och eftersom vårt Twitch inte är ett vanligt program, då tänkte jag, ja, då gör vi det. Och då vill man väl helst göra det i en Tesla, tänker jag. Så därför sitter vi i en Tesla, ja, som vi absolut inte har fått. Nej, vi har inte fått den. Vi har inte fått låna den. Vi har heller inte snott den. Nej, inte än i och för sig. Nej, det kanske vi gör i och för sig när kvällen är slut. Nej, vi har faktiskt hyrt Teslan. Bara för er skull? Ja. Ja, men jag gillar ju Elon Musk som fan. Det var ju därför jag tänkte att vi kan väl sitta i hans flaggskepp och mysa. Men inte det raketen? Jo. Man blir också glad varje gång man trycker på gasen i den här bilen. Ja, det är... Det händer lite mer än vad man är van vid. Det går undan. Det är svårt att beskriva den känslan. Ja. Jag tror att vi ska kunna få en riktigt bra bild sen på ditt face när vi gör 0-100 4 sekunder. Men det är lite för mycket trafik än så länge, eftersom vi naturligtvis gör det här på 110-vägen där det är lagligt. Det är ju inte lagligt att stå till i och för sig på 110-vägen, men om nu snuten tänker sätta dit oss för det, då får man väl göra det då. Tror att han kan fick parkera? Ja, det lär han ju kunna. Det vore ju en ganska skön sista metrona, kan tänka mig. Ja. Eller? Ja, jag vet inte varför man skulle behöva hjälp med det. Om man har körkort borde man ju kunna fick parkera. Jag gillar ju de där gubbarna som bara gör, även om de allihop verkar ju vara as. Nej, men Steve Jobs är ju en annan sån där. Som bara, jaha, men ni gör så här. Fast jag tycker att vi borde göra så här. Det går inte. Kolla på mig då. Jag är så otroligt ointresserad av bilar egentligen. Det är tråkigast jag vet. Men jag är helt kär faktiskt i den här. Det här, åker vi i framtiden? Ja, det gör vi garanterat. Sen vet man ju inte om det blir Tesla just. Det går ju inte skitbra för Tesla ekonomiskt. Nej. Ja. Nej, men det måste ju ändå vara målet att vi bara kan åka runt i den här Twitch-mobilen och göra nedslag där det händer roliga saker. Ja, det här är ju våran Expressen-buss. Jo, men det är ju så att den här bilen, den ska ju göra 0-100 på 4 sekunder. Så att jag tänkte att vi ska bara svänga runt här, så testar vi det. 0-100 på 4 sekunder. Ja, under ansvarsfulla former, ungdomar. Så att vi ska ju se att vi inte är iväg. Men det är upp för där borta. Det är dåligt. Vi kanske inte
går att göra 0-100 på 4 sekunder i uppförsbacke. Vi testar. Nu går vi ner till 0 och sen gasar jag. Är du beredd? Jag är beredd. Bara ses inte vi är vägen. Och nu är vi inte det. Nu är vi på 0. Beredd? Ja. 0. Ja. Ja, det var lite drygt 100. Ja. Nu blev det lite mer än 100. Men... det gick snabbt. Ja, det gjorde det faktiskt. Men det var inte 4 sekunder. Nej, det tror jag inte det att det var. Det var 5, men det var lite uppförsbacke i och för sig. Vi behöver nog prova igen. Ja, jag tror faktiskt att vi behöver prova igen. 0 till 100, 4 sekunder. Där var jag lite över 100. Ja. Tror vi gjorde det på 4 sekunder? Jag tror inte vi klarar det. Fan, jag är en polis. Nu gör vi det. 0 till 100. 4 sekunder. Där är 100. Ja, det är snabbt. Lite drygt 100. Jag vet inte om vår dashboard cam hängde med, men jag tror fan att det där kan ha varit 4 sekunder. Ja, det kan det kanske ha varit. Det där suger till ganska bra i morgon. Ja, det chipsar lite i kistan. Det gör det. Det var ju en härlig kväll vi hade. 0 till 100. Ja, vi lyckades ju inte ta tid exakt hur snabbt det gick eftersom själva kameran som hade koll på instrumentpanelen blev bländad. Ja, och hade lite flaskiga batterier. Ja, det också. Så att vi får ju liksom efterkolla på något vis. Det är ju svårt att veta vad själva startpunkten är, ja, eftersom motorn inte hörs särskilt mycket. Men kul var det. Ja. Ja, men jag tycker det var skitkul. Men som sagt, vi snackade ju ingenting om vad vi tyckte om Musk. Nej. I klippet ju. Eller vi, ja, vi har ju, det kommer en jättelång version av klippet på YouTube imorgon kanske, eller något sånt där. Och där får man veta precis allt. Ja, det är ett jättelångt klipp. Ja. Men det var ju väldigt roligt att spela in, tycker jag. Det var det. Bara gasa runt i en Tesla. Så att det är sånt där som era donationer kommer att gå till. När de börjar rassla in, då ska vi göra andra såna här klipp. Så ni får veta lite om hur vi tycker det är att åka Tesla till exempel. Precis. Ja, det finns mycket man kan tänka sig att prova. Ja, som vadå? Ja, om du tänker content också. Ett lustigt resmål. Kanske, ja, en föreställning som är lite otippad. Vill du gå på teater? Till exempel. Fantom på opera. Så ska Fredrik sitta och filma med sån night vision-kamera. Perfekt. Mm. Ja. Jag tror att det blir ganska dåligt för Twitch faktiskt. Men vad skulle jag säga, visst är det en kul bil? Den var ju helt magisk. Ja. Helt tyst. Ja, det är ju helt och så sjuk. Snabb. Jag hyrde en gång förut, för något, ja, typ ett halvår sedan bara. Ja. Och bara satte mig i den och bara, vad fan är på-knappen eller vad gör man, hur gör man? Den är ju på när du kliver i bara. Så är det ju bara att lägga i drive och åka. Och så låter den bara, som en liten radiostyrd bil. Svinkul. Så att det var verkligen... ska vi ha en surströmmingsätartävling, är det någon som frågar? Det är inte aktuellt då. Nej, det kan jag inte. Möjligtvis om vi kombinerar det med den här Rysslandsresan. Ja, just det. Så vi har ett vapen som vi kommer att förlora med. Ja. Men troligtvis inte, nej. Det verkar inte aktuellt. Nej. Nej, men vi kommer väl att... ja, vi har ju ganska många idéer på klipp. Sen kommer det bli ganska mycket att vi snackar om aktuella händelser. Världen. För att det tycker vi är rätt kul på. Ja. Så jag hoppas att ni gillar det också som kollar. Men som sagt, för er som har tillkommit nu, det har ju kommit in en massa tittare här det senaste. Det är ju pilotavsnitt nummer 2 av Betnér Live, programmet som ska byta namn. Fick vi ordning på någon poll eller? Hur blev det med det där? Det kom en länk i chatten där det stod att det var lätt att göra. Ja, men det hinner vi ju inte göra nu. Nej. Var det ingen som hade gjort den då? Här. Vad är det här för någonting? Kopiera. Så jag ska se om det här är en poll. Det borde det ju kunna vara, eller? Ja, det vore ju helt fantastiskt ifall man skulle kunna få igång en sån. Helt live. Nu är det ju också inte bara redaktör och kolla, bildproducent. Här finns det. Nu ska ni få en poll i chatten här. Kan ni gå in och bestämma vad programmet ska hitta? Jag vill ju då att det ska heta Betnér och Kronman live. Men om man klickar här så kommer man ju bort ifrån... Ja, precis. Men det är ju sånt här de gör hela tiden, unga människor. De har ju alltid flera fönster igång.
Hur stod det i ställningen? Är det bara du som har röstat eller? För jag har inte röstat än eller? Jo, jag tror att det finns en. Om man tittar där så ser man en röst. Jag har röstat redan. Du är ju inloggad på min kanal och så har du röstat på... Ja, du röstade rätt. Ja. Nej, det gjorde du inte. Den lilla jävel. Hur kan du använda mitt inlogg och rösta fel? Det där är ju Putin-style alltså. Det är värre än Putin. Jag säger att... ja, det är vad det är. Det är vad det är. Mm. En person, en röst. Ja, en person, ingen röst blev det ju nu. Jag kräver att du under programmets gång loggar in på din Twitch och jag är inloggad röst på min. Det här, ja, det här men nu var du på min kanal. Det är ju jätte inte okej okay, alltså. Ja, nej. Men det verkar ju som att mitt förslag i alla fall leder ganska stort. Ja, det verkar som det. Nackdelen med det är att vi måste göra en ny bakgrund. Men tur för oss att vi har två piloter på oss. Kanske fler. Ja, det blir minst två piloter till. Ja. Och sen i höst så drar vi igång riktigt ordentligt. Har vi tänkt. Men du, vad var det för... du hade ju någon... hade inte du en Putin-nyhet på lager? Nej, inte riktigt. Men vi kan ju prata lite om världen. För nu, eftersom vi båda tycker att världen är så kul. Eller, jag vet inte om man tycker att världen är så kul. Egentligen är det lite som att sportintresserad att hålla på ett lag som hela tiden förlorar. Man undrar varför man inte bara hade en annan hobby. Ja, det var väldigt mycket så är det ju. Ja. Allting går ju alltid åt helvete hela tiden. Men vi kan ju titta lite på vad som hänt i nyhetsflödet. Absolut. Ska jag klicka fram någonting här? Du klickar fram... till exempel den här. Det eller? Blir jättebra. Ja, då har vi den. Kinesisk krigsflotta övar med Ryssland i Östersjön. Hur känns det? Ja, men det känns väl skitbra. De har väl inga riktiga båtar. Nej, men jag tror att de har det. Har Kina en stor flotta? De har i alla fall en flotta. Ja, men det har väl Grekland också, jag på säga. Men... Ja, fast Kina är lite mer ändå en lite mer vad ska jag säga, en nation med större ambitioner än Grekland. Det där lät ju nästan lite rasistiskt. Nej, vadå? Alexander den Store. Alltså, vi pratar ju nu, här och nu. Ja, han var inte grek heller, han var ju från Makedonien. Men det får man inte säga till grekerna. Då blir de skitsura. Jag tycker att det känns sådär ändå. Med Ryssland och Kina som leker krig. Precis vid Visby. Ja, det räcker ju med bara Ryssland liksom. Ja. Det var ju inte så med de som flög också med det här superplanet. Flög in på svenskt, eller i alla fall väldigt nära. Jag vet inte om de flög in på svenskt luftrum eller om de bara var väldigt nära. Nej, de var nog bara väldigt, väldigt nära. Mm. Men Ryssland var ju också väldigt nära och sniffade på ett svenskt spaningsplan som bara åkte runt där för att kolla läget. Helt oskyldigt. Ja. Sådana saker som vi gör. Nej, men jag tycker att det här inte alls känns så... det känns lite jobbigt med två sådana stora makter som leker krig och... vi har ju liksom ett försvar som är lite mindre nu än vad det var på 50-talet. Och på 50-talet var det litet och kast. Mm. Det är väl ungefär lika stort nu som det är mindre nu än vad det var under Karl XII. På Karl XII:s tid bodde det 5000 pers i Stockholm. Lite så. Och jag tycker inte att du tar den här hotbilden på riktigt stort allvar. Jag känner mig i alla fall livrädd. Jag har lagt stor möda. Jag har pratat med folk som kan. Och tagit fram en väldigt avancerad simulering om hur det skulle gå ifall Kina och Ryssland slog till mot oss. Okej, okay, så då ska jag klicka på nästa grej här, eller? Vi tittar på den. Okej, okay, kommer här. Där kommer fyra vikingar mot jättemånga rödingar. Ja. Och där kommer hemvärnet långt där borta. Ja. Ser du hur han springer? Är det där hemvärnet på en struts? Ja. Det där gick ju inte så bra. Nej, det gick ju inte bra. Det blev ju röd seger i kriget då. Ja. Men det där var ju inga båtar heller. Nej, men alltså, man har ju gubbar på båtarna. Alltså. Jag tycker inte du tar det här riktigt på allvar. Alltså. Jag tycker också så här, det har ju alltid liksom en ständig NATO-debatt. Stödet för NATO har ändå ökat lite grann i Sverige den senaste tiden. Det har det. Bara för att slänga in NATO i faktorn så har vi gjort en simulering även på det. Hur det skulle se ut ifall vi var medlem. I NATO. Ja. Så det här är samma slag. Ska vi dra den hur det såg ut när vi inte var medlem? Vi gör det en gång till så att man inte missar det. Det var den där, eller hur? Så, här kommer den. Ja. Det här är inte NATO då. Nej, och titta. Oj, vad tufft de har.
Ja. Och där kommer hemvärnet. Ja, på en, men varför rider hemvärnet på en struts? Jag fattar inte det riktigt. Det är inte det bara jättekonstigt. Det är inte det viktiga. Det är inte det viktiga. Nej, okej. Okay. Men det där var då utan NATO. Ja. Och så här ser det ut med NATO. Om vi är med i NATO, då kommer det bli så här. Det gick ju mycket bättre. Ja, det gjorde det faktiskt. Ja. Men jag tycker vi kan stänga debatten helt nu. Ja, men det här är den mest avancerade modellen jag kan skapa på det här i alla fall. Det måste jag säga. Ja. Och vad var din kompetens nu igen på det här området? Nej, men jag pratade med lite folk som kände någon som hade data. Borde vi inte ha ett strutsregemente i svenska försvaret? Inte det är cool? Är det en myt det här med älgregementet? Karl den 11:e var det va? Ja. Som sägs ska ha haft. Precis, men det är lite oklart ifall det verkligen jag är. Jag tror inte att det stämmer faktiskt. Kanske fanns en älg. Ja, men jag tror inte att det går att tämja en älg. Då hade ju folk gjort det liksom. Ja. På den tiden när alla behövde en häst och en häst kostade som en Tesla. Då hade de väl hellre gått ut i skogen och snarat en älg liksom. Ja, förmodligen. Det är inte så jävla lätt att fånga en älg överhuvudtaget. Det fanns ju inga såna här bedövningspistoler på den tiden. Nej. Vad fan skulle de ha gjort då? Karl den 11:e gick ut med sitt jättestora lasso. Det är lite oklart, men det skulle ändå vara, jag tror att man kunde ha haft en älg ändå. Lite som när kung går på jakt så är det ändå ett lag som liksom, man hittar ett rådjur, binder fast den i ett träd, ställer fram en fällstol, genom lite kaffe. Så är det det som är Hubertusjakten eller? Jag tror det. Att man binder ett rådjur vid ett träd. Exakt. Om ni har några jaktintresserade kompisar ni som kollar så kan ni väl bekräfta. Ja, ni hittar Magnus mailadress på. Ja, den är inte hemlig. Magnus@magnusbetnér.com. Sociala medierna kan jag skicka ut här också. Hade inte jag gjort den som man kan få se om man får tag på dig också? Tror det. Skicka den också, så har vi det på en gång. Men är inte det en... bäst på Twitter. Mm. Är inte det en ganska... Är det inte så? Eller? Jo, nej men absolut. Eller vad tycker du är bättre? Man kan också komma till Hammarby Sjöstad och stå och gasta utanför olika fönster tills man är utanför Fredriks. Det verkar ju som en mer osäker... Men mer underhållande också, tror jag. Det kan faktiskt bli content på det. Ja, det tror jag faktiskt också att det kan bli. Har vi veckans boktips då? Nej. Nej. För det har jag inte heller hunnit förbereda. Men det kommer komma så småningom. Tror jag. Mm. När vi når 62 000 prenumeranter på... På YouTube. Nej, men det är ju bara, det fattas inte så många. Alltså för er som har kommit till så är det alltså, Fredrik ska ju hänga med och bada isvak i Ryssland. När vi har 50 000 prenumeranter på YouTube. Det är 9 000 kvar tror jag. Mm. Så att det blir väl någon gång till jul kanske. Passar ju bra. I pilot 3 kommer jag komma med ett hittepålöfte som du behöver göra. Men det är väl inget hittepå? Men jag har ju aldrig, du bara lovade att jag ska göra en sak. Ja. Ja. Det är väl som man gör med kompisar, eller? Eller vadå? Vad har hänt med världen, tror du? Jag har ingen aning. Jag har ju suttit och klippt Tesla-klipp hela veckan. Jag tycker vi kan prata om alliansen. Ja. Kul, va? Ja, verkligen. En grej som slog mig faktiskt. Jag var ju och lyssnade på Järva, där vi var. Politikerveckan som var förra veckan. Var det väl? Ja, det var det. Då, jag var där faktiskt då och lyssnade på Löfven. För att jag tycker han är så jävla kass som talare liksom. Så jag ville kolla om han var det, om man såg honom live. Jag har aldrig gjort det. Och lite längre sådär. Och tyckte han faktiskt att han var riktigt bra. Jaså? Alltså rent retoriskt sådär. Och då snackade han bland annat om det. Han nämnde alliansen i citat. Ja, ja. Fast... fast. Se där. Själva grejen var, det som var så sjukt var att han inte nämnde alliansen vid namnet alliansen alltså. Nej. Utan han sa så här, när det var någonting dåligt, mm. då sa han Moderaterna har gjort se och så. Mm. Och sen så sa han lite så här vagt, de borgerliga och sådär. Men han sa aldrig alliansen som helhet. Nej. Det var första gången i alla fall som jag har hört att han lite så där. Det har varit väldigt tydligt att det har varit alliansen, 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 även från de rödgröna. Nu verkar det som att min spaning här är alltså att taktiken är att försöka dra sig mot mitten. Mm. Genom att särskilja Moderaterna ur alliansen. Jag tror att det började i söndags. Ja. Intressant, nej, men det ligger säkert mycket i det att man vill ha dörren lite öppen för
Birgitta Olsson, som det inte verkar bli, eller? Nej. Nej. Eller det vet man inte, det är långt inte kvar. Men Jan Björklund, han är väl bara 90 år, så han kan väl sitta ett tag till. Nej, han har suttit i 90. Hur gammal kan han vara då? 140. Men det verkar också som att alliansen själva är ganska dåliga på... Vi kan se vad ska jag klicka fram Ebba Busch Thor sa om Annie Lööf. Ja. Att hon far med osanning. Ja. Och det som hade hänt då var ju att Annie Lööf sa att alliansen har kommit fram gemensamt att inte presentera en gemensam budget för att stoppa några skatteförslag. Ja. Varpå Ebba Busch sa: du ljuger! Och då kan man ju känna lite att stämningen kanske inte är jättebra. Nej, det låter ju inte toppen. Men hon är väl fortfarande mammaledig, va? Ja, eller? Det tror jag. Så det är den här Forsmed som alltid brukar säga, som inte säger någonting. Som nej, precis. Säga. Precis. Men det här är inte heller första gången, för Anna Kinberg Batra hade ju ett flyktingutspel där hon glömde att berätta för sina allianskompisar och så. Men jag tänker lite så här, man trodde att de skulle gå till val tillsammans och kanske spela regeringsduglingskort, att vi är regeringsdugliga, det är kortet då. Ja. Det kommer ju vara lite svårt ifall man inte ens kan samsas som ett utspel. Fast att regera och att läsa varandras pressreleaser, det är väl två lite olika. Fredrik. Ja, vi får väl se. Jag kommer twittra om det här imorgon. Ja, jag tror... Om dig alltså. Om mig? Ja. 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 Spännande. Något har du nog hittat på. Ja. Men känns inte Ebba Busch Thor som en extremt desperat... Alltså med hela den här sänka decemberöverenskommelsen och alla de där grejerna liksom. Det tycker jag inte. Jag tycker hon känns väldigt mycket som en sköldpadda som har hamnat på rygg alltså. Nej, jag håller inte med. Jag tycker att det är lite märkligt att man har en allians som bara: nej, men vi är skit, vi är okej, vi är opposition. De tänkte lite som du i och för sig, så att vi kör pension nu i 4 år. Vi gör lite andra grejer, testar lite annat, se vad som flyger. Men det borde ju alla göra när de är i opposition, som systemet funkar. Ja. Det händer ju ännu ingenting förrän det är valår. Nej, så man kan ju lika gärna rulla tummarna i 3 år. Ta det lite lugnt. Det kan man ju för all del, för man är vanlig riksdagsledamot ganska ofta också. Ja, oavsett. Det finns väl några av dem som inte har varit där överhuvudtaget. Engagera er politiskt, ungdomar. Det är kul. Det är någon här som undrar om vi ska ha frågestund i slutet. Vi har ju frågestund hela tiden. Men innan du ställer din fråga så ska jag bara skicka iväg den här lilla grejen så du ser vad det är som gäller. Det är bara att fråga på, nämligen. Eller hur? Ja, det tycker jag. Vi uppmanar ju verkligen till interaktivitet. Och också har vi ju en poll på att jag vill byta namn på programmet till Bettner och Kronman Live, medans Fredrik tycker att det fortfarande ska heta Bettner Live, vilket ju är jättefånigt när vi faktiskt är två. Men varför får inte jag upp resultatet i... Aha, jag klickar på fel här. Nu, det ligger till så det... att det är 69% som vill att vi ska byta och hela 31% idioter som då tycker att det ska fortsätta heta Bettner Live. Det är ju mer idioter än i riksdagsvalet. Ja, men faktiskt. Nästan. Nej, det är det ju inte i och för sig. Om man slår upp alla sopiga partier så blir det ju mer än 30%. Men det är 100 personer som har röstat prick, så det är skitlätt att räkna också. För er som tycker att det är svårt. Så sabba inte det nu. Pollen finns på Tackfiggen. Han skickade iväg en länk där. Kom det någon fråga från den här killen som heter Oland? Nej, men frågan var ju ifall det är okej att ställa frågor. Aha. Och den har vi svarat på att det är. Det är okej att ställa frågor. Fortsättning följer på den. Men vad tror du då om hela den här allians? Alltså, är det så att det inte kommer att vara en enad allians till valet? De kommer vara så snälla och gemytliga och bada i badtunna innan nästa val och så. Åka på gemensamma resor. Varför är badtunnan det kommer att stå? Det måste nästan vara hemma hos Annie, tror jag. Mm. Alla andra är väl stadsbor. Kommer du ihåg den gången när Niklas Svensson var live rapporterade från korvgrillningen i Maramö? Ja. Det var ju riktigt, då var ju internet som bäst alltså. Precis. När det var Twitter. Lite trist att han inte hade helikoptern då. Ja, det var ju sen ja, han fick den. Han var ju också ute på Järva. Men jag såg deppig ut med han stod där och grillades i solen och tyckte att livet var rätt pisstråkigt för att det inte fanns. Men han hade ett eget tält. Han hade ett eget tält. Ja, ett sånt tvåmanna med ett litet trangliga kök utanför. Där sitter Niklas Svensson och grillar en korv över öppen låga. Men jag tror man kan spicea upp demokratin lite grann. I England ja. Så har drottningen talat för parlamentet. Okej. Okay. Ja,
Det gör hon tydligen ibland. Eller det inleder liksom året. Det är lite, lite som här att kungen kommer att traska in och inte har någonting att säga. Jag får bara, jag vill, förlåt att jag avbryter, men är det där alltså en bild som du har klippt ut för att illustrera att det, drottningen håller tal? Det är från en tidningsartikel som handlar om att hon håller tal. Ja, du tycker inte att du kunde bara ha bildgooglat drottningen eller någonting? Nej. Nej, för att, nej men då är jag klar. Det var bara en snabb undran. För att det handlar inte så mycket om drottningen utan de traditioner som finns runt omkring. Och till exempel, det är till exempel att man går i såna kjol... Jättekonstiga kläder. Mm. Ja, ja, då är jag med. Att hon har en jättelustig hatt. Mm. Men framförallt så står det där också... Ledamot tas som gisslan, står det. Mm. Ja. Det är en tradition. Att så här, nu ska jag hålla tal. Och då får jag ta en ledamot som gisslan. Och göra vad då med? Det man tänker, eftersom det är Storbritannien, man vet ju att det är någonting med en bit boll och en källare. Jätteförnedrande peruk och lite ja. Så. Ja. Men det är ju ganska, jag tycker att det, en liten, alltså det skapar en viss dynamik i en århörare sal. Ifall man vet att så här, alla får komma in, alla får lyssna på talet. Mm. Men en ska ta sig gisslan. Och den får man göra något roligt med. Men vem är det som tar gisslan då? Jag tror att det är några. Jag tror att det är säkerligen några av de där. Det där är ju sådana där beef eaters, va? Mm. Är inte det? Precis. Ja, men de heter det, tror jag. Vem skulle du vilja ha gisslan när du höll tal? Utav de som sitter i... Nej, du får välja fritt. Du kan ju också tänka sig att så här, du får göra en förnedrande sak med den här personen och den måste höra det du säger. Oj. Ja. Men det har jag gjort flera gånger ju. När någon stackare har råkat sitta i publiken. Nu ska vi kolla lite här i chatten. Det var en massa... Figgen undrar varför vi måste ha med live i namnet. Man är väl rätt dum om man inte fattar att det är live. Du anar inte, Figgen, hur dumma människor kan vara. Det är inte alls självklart att man förstår att det är live. Och sen har vi... Vi hade någon fråga om droger här. Ja, just det. Jag är ju för att legalisera... Nej, det är det väl inte. Jo, det är visst. Alla droger. Ja. Är du 12 eller? Nej. Varför skulle jag vara emot, menar du? Men du kan ju inte vara för att alla legalisera alla droger. Jo. För att? För att allt blir mycket bättre då. Ja, ah, okej. Okay. Nej, men då är jag övertygad. Ja, men så här. Det var ju dumt sagt. För att det är inte så enkelt. Men när man har gjort stora försök med att legalisera, till exempel i Kanada, eller avkriminalisera framförallt, är det ju det handlar om, Kanada, Portugal, några andra ställen, även tyngre droger liksom, då visar det ju på att de som redan använder, de använder mindre och svagare och det blir inte fler nya. Och det finns en skitbra bok om det som Johan Harry, om du kommer ihåg honom, som var i blåsväder för att han hade hittat på en massa saker. Men nu har han fått göra avbön för det och han jobbade på The Guardian och någon mer sån här stor tidning och var jätte i ropet liksom. Och sen kraschade hela karriären för att han hade varit inne på sin Wikipedia-sida och skrivit saker om sig själv och han hade allt möjligt sånt där konstigt. Men sen i alla fall så visade det sig då att han själv var fast i missbruk under den här tiden. Tabletter tror jag var mest. Och började forska i det där att vilja skriva en bok om sitt eget missbruk och sådär. Och då skrev han en bok som heter, tror att den heter Chasing the Scream. Och där han väldigt så här, pedagogiskt går igenom allt det här. Och han berättar då att det här var inte alls, så här hade jag inte tänkt att boken skulle bli. Men han har intervjuat en massa människor på båda sidor om det här kriget mot droger och sånt där. Mm. Och ett super, super starkt argument för att legalisera. Mm. Eller avkriminalisera som du sa. Jag tycker att det är väl mest, ändå... Det är väl, typ samma sak. När man säger legalisering så tänker man ju ofta att, så här, typ att du, eller det låter som att man ser får köpa liksom, sprutheroin på Pressbyrån. Men det är inte riktigt det handlar om alla gånger. Utan avkriminalisering brukar ju snarare betyda att man avkriminaliserar innehav för eget bruk. Jo, men också... Att man inte jagar folk som är brukare utan ja... Nej, precis. Men det är ju, jag tänker också att det... Jag vill ju ta det steget längre för att jag vill ju också att det ska finnas liksom rum där de som injicerar, liksom de som är... Det är ju inte så många av de som brukar droger som är sprutnarkomaner. Liksom. Men att det ändå finns här trygga miljöer där de kan gå, det finns sprutbytesprogram. Alltså, de är fast i drogmissbruk, de behöver inte få AIDS också. Mm. Lite så. Men skulle du vilja att man kan köpa sig en liten fix, om du är inne på din stamkrog och bara en plankstek, en bärs och en fix, tack. Nej, inte på krogen, men jag tycker nog att det ska kunna finnas typ på apoteket, att du kunde få så här utskrivet från en läkare liksom,
Att, för jag tror inte att det skulle funka som, de som är emot legalisering, de är ju mer så här, det kommer ju ligga knarkare på varenda trottoar. Men så funkar det ju inte riktigt. Liksom. Det är inte så att man bara, åh, blev det lagligt med heroin, då skulle jag direkt smacka upp en sil i, nej, jag är inte ett dugg sugen. Liksom. Nej. Och det tror jag inte de flesta är. Men du vill ändå... Du vill ändå ha viss typ av restriktion då? Du vill inte ha det precis överallt? Nej, men det är väl inte samma sak. Det är väl inte konstigt att det är jättemycket restriktioner kring alkohol. Och det är lagligt. Ja. Det är väl fine. Nej, alltså, nu tycker jag i och för sig att vi har lite för många restriktioner kring just alkohol. Men jag har inget principiellt emot att farliga saker är reglerade. Mm. Nej. Och men... vissa saker kan för all del också vara förbjudna. Men jag tycker att jag tror att man... gör mer skada än nytta faktiskt med, den, med att förbjuda droger. Ja. Men det är inte super lätt fråga. Det är inte, men... Nej, men redan här ser man ju inne på alltså, det handlar om ganska många olika diskussioner. Ska det vara reglerat? Ska det vara legaliserat och avkriminaliserat? Det finns ju en viss röst eller ett visst läger i debatten som verkligen bara pratar om att släppa allting fritt. Ja. Absolut. Men där låter det inte riktigt som att du är ändå. Nej, jag gör ju det inte för att jag själv vill nyttja droger, vilket de flesta av, eller många i alla fall, av de här legaliseringsförespråkarna, det är ju för att de själva pundar liksom. Jag gör det ju mer för att jag har tänkt vad är bäst för de flesta, ungefär som jag brukar tänka med en idé så här. Det här tror jag är bra för många människor. Det handlar inte om mig. Det ska vi se. Men här är någon som undrar vad jag tycker om Systembolaget. Jag tycker att det är en okej kompromiss. Men lite, alltså det är ju lite för dåligt. Det är lite för dåligt sortiment. Det här med att systemet har sånt fantastiskt sortiment som svenskar tuggar. Det stämmer ju bara inte. Liksom. Du behöver ju bara åka till Danmark för att se att det är ju ljug. Det stämmer inte alls. Och framförallt inte om du råkar bo som jag i Vällingby liksom. Det finns ju inte. Nej. Det finns liksom inte en flaska vin som är svindyr. Det finns, alltså, går du på en välsorterad vinbutik var som helst, då har du ju liksom 100 sorter som kostar mer än den dyraste flaskan på Vällingby system. Ja, men det finns ju välsorterade systembolag, det gör det ju, men det är ju inte alla systembolag som är välsorterade. Som kedja betraktat. Nej. Alltså det är ju inte välsorterat att ha 4 olika sorters starka som kostar 4 kronor burken och bara säljs på pall. Det där är Systembolaget för Guldmarsplan kan jag säga. Sen har vi Systembolaget här i Sjöstan och där finns det minsann fina dessertvinner. Bara finnas kung. Det är som när jag var liten när Konsum hade sån blåvit produktserie som heter Blåvitt. Ja. Kommer du ihåg? Ja visst, du absolut. Allt, fiskpinnar, glass, schampo, allt. Och så stod det bara liksom, schampo. Ja. Och så var det var liksom. Helt magiskt. Vi ska se här om det var... just det, om du tajmar ut någon figgen, då kan du lika gärna bara blocka den direkt. Vi är ganska hårda på att banna folk i chatten. Mm. För att jag tycker, där är jag lite som Anna Kinberg Batra. Det ska vara hårdare tag. Mot buset. Mot buset. Ja. De ska veta att här kan man inte... Det sa ju Löfven också i sitt tal. Här ute i förorten ska man inte få åka moppe för högt. Då får ni säga till. Ja. Det var ungefär så. Ja. Att så här, om någon åker moped, då säger ni till. Bara, hallå, men vad fan, vem är du? Du bor ju där. Nej. Kom ut och säg till själv om du tycker att det verkar så jävla kul. Stolle alltså. Ja. Men ska man hytta lite med näven och ropa efter? För det är ju något som åker på mopeden där. Jag gör ju för sig det om det är så att någon stör mig. Ja. Nu bor inte jag precis där, men jag bor ju ganska nära. Och där åkte ju också en del moped. Mm. Det är ju som, det blir ju sådär när det är liksom ett lite uppdelat mellan medelklass och mer miljonprogram. Då blir det ju en del moppar av olika skäl. Medelklassen för att de har konfirmerat sig och miljonprogrammen för att de har snott den ifrån någon som har konfirmerat sig. Inte alltid naturligtvis. Det finns undantag. Men nej, ganska man måste ofta... generalisera lite från världsbild. Ja, så är det ju. Och så det är också en del moppe. Mm. Det är klart, då går man väl ut och säger till. Mm. Det är inget konstigt. Det kan du inte göra jätteofta. Jag är ute och vevar runt på min gård faktiskt ganska ofta. Jag köpte en sån här käpp när vi var i Kenya. Mm. Så var vi kollade på någon sån här Maasai-by. Vi var på safari ett par dagar för några år sedan. Så åker man ut så här kultur,
utflykt liksom. Då har de en speciell sorts liten käpp som är som en knöl och en pinne så här. Den är stenhård och rätt bra svung i den där. Så då köpte jag en sån, tänkte den där är ju ingen som kommer fatta att man kan slå ihjäl någon med om det skulle behövas. Så den brukar jag ha med mig när jag är ute och går på kvällarna. om det är någon som busar alltså. När jag bara är ute och går, då har jag inte med mig någon pinne. Nej, men när du är på moppejakt då... Ja. Så du har gått i pension, du har skaffat dig en käpp. Du är ute på innergården och hytter med näven och ropar åt buset. Men käppen har haft bra det jättelänge. Käppen är gammal, 4-5 år i alla fall. Men du, tror du att det är okej att öppna balkongdörren eller? Ska vi prova det? Vi provar det, så får ni säga från om det blir för... Jag kan göra det. Jag sitter ju närmast, jag håller på att svettas ihjäl. Vi får se ifall det här låter för mycket. Vi har ljus och kläder. Men om det är någon som åker moppe här då... Går jag ut och veva med min käpp bara. Ja. Om det börjar låta. Nej, jag är sjukt svettig. Så får man inte ta av sig tröjan på Twitch. Men jag har en idé apropå det. För tydligen så är regeln att man inte får ha tröja på sig på Twitch. Det är att man inte får visa bröstvårtorna. Ja, just det. Så jag tänkte göra det som en liten bonus vid ett senare tillfälle. Att köpa mig en sån här riktigt kort som John Travolta. Mysigt. Danstopp. Ja. Nej, men det måste ju som bra. Jag kan ha. Det måste ju som bra. En liten svalare lösning. Så att ni kan få se sexpacket liksom, medan man twitchar. Ja, eller... Inte det bra? Två packet. Jag är hård som granit. Alltså. Ja. Jag är hårdare än den där köpen. Men du, jag är ju svinsugen på att åka lite mer Tesla. Alltså. Ja. När ska vi göra det då? Ja, du hyrde den ju för typ 7 år. För att vi skulle göra det här klippet. Ja, 3 dagar blev det. Ja. Men det blir ju, det är svårt alltså. Ja, jag säger ju att det är varmt. Ni fattar väl själva, det är 1000 grader. Ska vi se lite mer vad som hänt i världen? En sak som folk har frågat om våra åsikter om är ju Kent. Aha. Han har varit på rättegång. Nu igen? Nu har han varit på rättegång i alla fall. Ja, hur gick det då? Det finns väl ingen dom än, utan han det var ju den här incidenten då han var på krogen. Ja. Och skulle gå därifrån, tror jag. Och ja, hamnade i någon form av Nej, men var det inte att han inte kom in eller? Och så var det någon som sa någonting. Det var något i någon kö. Om han var på väg ut eller skulle in. Det blev i alla fall en turbulent situation när han gick förbi en person. Ja. Och handgemäng utbröt de två emellan. Ja. Kent hävdade att det här är nödvärn. Och han sa, jag läste någonstans, att han bara viftade lite med höger armen. Och vi vet Kent. Vi tror det på den. Kanske inte det mest lyckade ordvalet. Hans egen försvarare påpekade i alla fall att Kent, han pratade om nödvärn. Ja. Han beror på nödvärn. Och hans egen försvarare säger att det är inte så ovanligt att man gör det. Vifta med höger armen? Nej, men nödvärn. Att man hävdar nödvärn. Ja, nej. Men att det är lite mer ovanligt bland personer som har livvakter. Ja. Det kan man ju, jag vet inte alls hur det ligger till där, men man skulle nästan gissa på att försvararna rättar. Mm. Det är lite mer ovanligt. Det senaste som var ute och veva på krogen, alltså verkligen på en krog som var stor så där, var ju hon på Crazy Whore, som du kommer ihåg. Anna Sjödin. Ja, just det. Men hon hade inga livvakter med sig, va? Nej, hon var väl typ SSU-boss. SSU-boss då, ja. Ja. Då får man inga livvakter. Absolut inte. Man måste vara halvnasse för att få det. Eller men efter att man har jävlat på krogen, då får man en billig butt, i alla fall, kompis. Ja, det är ju inte det. Just det, någon hade sagt något om järnrör, ja, till Kent. Ja. Det var därför. Han gillar inte att bli påmind om när han har varit ute på stan och slagits som ett vilt fyllo och sen bli påmind om att han har ljugit om det. Nej. På film. Så då börjar man veva lite. Då vevar man igen. Men det är inte alls för att han har en våldsam läggning. Eller tycker att det är okej att man vevar. Jag tror att han kommer att frias. Det tror jag för att jag läste Leif GV som trodde att han kommer att frias. Alltså, han gissade på det. Men hade inte GV någon annan, senast det här var på tal med GV, då var det väl att
Men nu blir det en väldigt specifika rättegången då, att det är inte så jättetydliga bilder och det är lite krogköft. Den ena känner sig att hotad och behöver nödvän fast den två livvaktare. så det är ett klurigt bevisläge. Ja, det låter ju som det. Ja. Verkligen. Du, hur går det med omröstningen då? Vi har ju en, kan inte du kolla det? Jag ska gå och byta tröja bara, jag håller på att svettas igen. Jag tror jag har en ren tröja. Jag är inte säker att jag har det i och för sig. Det här är alltså som ni märker en pilot. Den andra av fyra. Och då får man byta kläder mitt i sändning. Fast det, jag tänker att det är så här det kommer att vara. Att du byter kläder mitt i sändning? Ja, garanterat. Hade jag kunnat gjort det på alla andra tv-program jag har varit med i, så hade jag gjort det. Men... det blir så jävla varmt av de här lamporna ju. Jag svettas ju svinmycket redan som det. Men det blir också så fruktansvärt varmt av studiobelysning. Vi har ju en lampa här inne. Det är ju helt galet. 31,82% idioter är det någon som säger. Okej. Så att jag förmodar att mitt... det ser ut som att du kommer vinna den här. Det här betyder att vi kommer behöva photoshoppa och rita. Och liksom. Men jag ringer ju bara till Erik. Erik som har fixat bakgrunden som vi har. Finns på kreera.com eller .se tror jag. Han har gjort min hemsida och allt möjligt. Han är skitduktig. Verkligen. Så att, jag säger bara till honom att lägga till ett kronman där. Så fixar jag han det. Jättebra. Hemsidan heter magnusbetnea.com för övrigt, om ni vill kolla in där. Men det var väl länge sedan man behövde använda sig av en hemsida för att få reda på någonting. Ja, jag jobbar ju på en hemsida så att... ja, den, fast det räknas det verkligen. Nej, det gör det inte. Som en hemsida menar jag. Nej. Jag menar som förr... om man säger så här för 10 år sedan, om du ville ha tag på någon som var, ja, men då var det ju typ en författare eller, eller någon artist eller något sånt där för att bjuda in till något program eller vad som helst. Då, då behövde du ju hitta deras egen hemsida typ. Så är det ju. Och hitta något kontaktinformation. Man fick hitta... ja. En sån liten brevikon hade jag på min första hemsida. Jag gjorde min första egna hemsida 1996 tror jag. Ja. Det var säkert jättebra. Det var den säkert inte. Det kan jag nästan, det kan jag nästan lova. Men vi hade faktiskt en... vi toppade Vista, jag och min brorsa hade faktiskt en föregångaren till Blocket kan man säga. Vi hade en liten, det hette Prylhörnet. Och så hade vi tre grejer som vi ville bli av med som vi hade lagt upp. Det är jättebra. Ja. Så att man var ju lite före sin tid där. Helt men, blev du av med de tre prylarna? Nej, jag tror inte att någon annan än typ morsan var inne på den här hemsidan. Så att det var svårt att få rundgång i den ekonomin. Liksom. Tänker du också så här... om man vill ha just den prylen som ni vill bli av med. Mm. Då kan man ju handla den på en affär. Ja, man letar väl kanske inte upp random hemsidor om det är de som har en sån pryl. Nej, förmodligen inte. Nej, nej men bra tänkt ändå tycker jag. Mm. Du, är inte så, apropå att vi har så mycket supercontent. Du pratade väldigt varmt om en komiker. Ja, förra programmet ja. Jag gillar ju verkligen... att det har kommit så mycket nya som är riktigt bra. Och en av dem som jag gillar bäst, hon är ju inte så ny längre alls. Men kanske inte så känd för den breda massan om man säger. Och det är väl så ganska mycket i stand-up-branschen att det finns en del som har varit med ett tag och verkligen har extremt stort potential. Men som inte är breda än. Nej, verkligen. Ja. Och nu tror jag för sig inte att just den här komikern kommer att bli så bred. För att hon är för bra. För det. men ni ska faktiskt få se. Hon har varit vänlig nog att skicka faktiskt ett litet smakprov från sin senaste special. Så att det kommer här. Men ibland frågar någon: vad tycker du om för musik? Då brukar jag svara: vad tycker du om att vi en dag ska dö? Låt oss lösa den grejen först! Sen ska jag njuta av pop. För just det här som gör det så svårt att slappna av och verkligen njuta av Amy Diamond. What's in it for me? Dödarna! Och inte vore för dödarna, jag älskat henne. Jag tycker hon är så jävla skön. Sandra Ilar heter hon. Hennes special heter Läckert. Med utropstecken efter. Och finns på YouTube. Och sen kan man swisha där. Som det är så hon tar betalt för sin fantastiskt roliga special. Åland Roots undrar om jag hade börjat med stand-up igen om jag fick en årslön på 1 miljon. Vilken jävla stolle. Ja, nej, det hade jag såklart inte gjort eftersom att jag typ har det.
men det är också jag är inte heller särskilt intresserad av pengar faktiskt. Det låter ju sjukt, men jag gör saker för att de är kul. Sen har det råkat bli så att stand-up med tiden blev jävligt bra betalt. Jag tjänade ju minus i början. När du harvade runt på Harrys och drog inte meter, ens där, det fanns knappt liksom. Ja, fanns ju knappt. Nej. Klubbar liksom när jag började. Och sen blev det jättekul och sen drog jag in jättemycket pengar och då gjorde jag av med dem på massa olika roliga projekt. Det är så jag jobbar liksom. Jag drar in mycket pengar om jag får mycket pengar och sen gör jag av med dem på annat som går back. Ja, det här vi åkte lite Tesla för er mer som är nya här. Det kommer en lång version på din YouTube-kanal om detta. Ja, det gör det. Det var ju ett klipp som inte kanske vi kommer gå plus på. Nej, det kommer vi definitivt inte göra. Så den kan ju gå in och donera. Det går ju att donera på den här länken som jag skickar här snart. Ju mer donations det trillar in där, desto mer content kommer vi producera. Men om man ska vara helt seriös så är faktiskt min tanke att det här ska kunna växa till någonting lite större så småningom. Det skiter ju ni i, men det är så jag tänkt. Och då ska det också kunna bli så att pengarna som såna här saker genererar, de går till folk som jobbar med det här. Liksom. Inte till mig kanske nödvändigtvis, utan till de andra i första hand. Sen beror det väl på, om jag inte börjar göra stand-up igen så måste jag väl tjäna pengar på någonting. Men än så länge så är jag jättenöjd med att åka runt och filma saker med en GoPro och se vad som händer. Jag tycker det är skitkul. Partnership är på gång. Patreon är på gång också, tror jag. Och eventuellt blir det någon crowdfunding-variant för ett lite mer lyxigt program till hösten. Är det så att du har börjat spela CS istället för att göra stand-up? Är det någon som undrar i chatten? Nej. Nej, det är inte alls. Jag har aldrig spelat CS faktiskt. Och är helt ointresserad. Så att jag orkar inte åka på turné längre på ett tag. Jag har gjort liksom fler varv runt Sverige än de andra komikerna tillsammans. Så att jag pallar inte faktiskt just nu. Jag ska vila lite från just turnerandet. De andra får komma ikapp några varv. Ja, jag tänker det. Ja. Att jag har ju liksom släppt, nu kommer, i höst kommer det två specials. En kommer nog redan till sommaren faktiskt. Och sen kommer en i september. Och med dem så har jag släppt 11 styckna stand-up specials. Det är rätt många då. Och den kortaste är väl 35 minuter och den längsta är väl nästan 2 timmar. Och jag tror inte det finns någon svensk komiker som har släppt fler än 3 sen. Så att jag känner att jag har gjort ganska mycket nytta på den. Just det, man kan ju också tipsa om Sandra Ilars podd. Det ska man absolut göra, som jag faktiskt var med i för inte så länge sedan. Det kan vara 2 veckor sedan, 3 kanske. Den heter 4 frågor till en komiker. Och vi hade skitkul. Sen har inte jag lyssnat på hur det blev faktiskt, ska jag erkänna. För att jag lyssnar inte på några poddar. Men det är många som har sagt att de tyckte att det var kul. Och jag tyckte det var jätteroligt att göra. Så att, gå in och lyssna på den också. Och som sagt, spana in Sandra Ilars special som heter Läckert. Med utropstecken. Och finns på YouTube. Får vi se om det kommer kanske komikertips i framtida program också. Ja, men det tycker jag nog att vi... Det är inte alls omöjligt faktiskt att det blir så. Vi lär beröra ämnet på ett eller annat sätt, så kan det vara. Ja, förmodligen. Så ja. Blir det ju så. Men ja, jag klippte faktiskt ut en till grej från där Tesla. Ja, visst, utflykten. Vill du se den? Jättegärna. Eller tror du att de vill se den? Jag tror inte de vill någonting heller. Men hur går det med omröstningen då? Jag ska visa det snart. Måste bara kolla hur det går med omröstningen här. Nu är det 112 som har röstat. Det är nästan 67%. Men idiotsidan ökar lite. Den ökar lite grann. Men det är i alla fall inte Brexit-nivå på det här. Utan det kommer att, jag tror att det kommer att stå sig så att vi kommer att byta. Men... någon som frågar vad jag kör för bil kan vi ju ta också. Och jag kör ju som du ser den här. Men det som är trist med det här klippet tycker jag. Det är ju att nu har vi liksom bjussat våra twitchare på en upplevelse här. Men de kommer ju bara tro att det är spons. Ja. Vad ska man göra åt det? Att folk bara tror att allt är spons hela tiden. För att Pernilla Wahlgren lägger upp bilder på sina skor som hon har fått gratis. Precis. Jag får inga skor gratis. Jag vill inte ha skor gratis. Jag skulle nästan kunna tänka mig att ta emot en Tesla i och för sig, men det skulle jag inte. Alltså, den där tycker jag du ska ta det lite lugnt med.
Att jag inte skulle vilja ha en Tesla gratis. Ah. Nej, men jag tar inte emot saker. Jag kan ta emot så här små skit. Alltså om någon skickar hem en t-shirt som den har tryckt själv. Då kan jag ta emot den. Liksom. Men, eller för så här, få en drink på krogen. Så där. Det har jag inga problem med. Men så fort det börjar bli saker som är värda något. Då riskerar man ju det där. Att... Men om Elon bygger en egen. Man snicklar ihop en egen ny Tesla för hand själv till dig. Ja. Nej, men då varför kan han vill. Ja, men då, jag kan tänka mig, jag kan sträcka mig så långt att han får äta lunch med mig då. Det är ju, jag tycker ju att det är verkligen ett jävla skit det där. Att folk tror att allt man gör är spons. Ja. När man bara gör så mycket man kan för att använda sina surt förvärvade slantar för att göra roliga saker. Så tror de att man får allt gratis liksom. Men det är ju också för att den här kändiskulturen som är så jävla märklig tycker jag. Och rätt äcklig faktiskt. Att folk liksom lever på allmosor från företag. Det finns ju många som sätter det i system också. Som ja. Är väldigt ohämmade och bara nästan ber om det på sin blogg. Och så kommer någon väska ja. Eller någonting. Och så instagrammar man det och så får man en ny väska. Ja. Men visst, det är ju exceptionellt vidrigt. Jag tror säkert folk går in så här på en restaurang också. Och säger, vet inte vem jag är. Ja, men jag har så här 50 000 på mitt Instagram. Absolut. Får jag käka lunch? Ja. Jag lovar att det händer alltså. Det tror jag. Jag har inga belägg för det och jag har inte liksom hört något exempel, men det skulle fan inte förvåna mig mycket alltså. Så egentligen sitter vi bara och sprider. Nu gissar jag bara. Ja. Jag tror också det. Jag är den första att erkänna att jag gissar. Jag är väldigt glad just nu, för jag ser att Figgen har bannat någon. Fan vad bra. Det tycker vi är bra. Det är skitbra. Banna folk bara. Och om de inte kan sköta sig så är det bara ban som... Du måste ju ha fått en massa ganska konstiga förfrågningar. De är företag som har hört av sig däremot och vill att du ska använda ett par sneakers eller... Ja, ganska, både, alltså, kläder är ganska vanligt ja. För att där kan jag i alla fall ha vissa kläder som ser ut som att jag skulle kunna köpa dem liksom. Som typ det jag har. Ett par jumpadojer och jeans liksom. Så det har ju hänt ganska mycket. Och sen har det varit hotell och sånt. Mm-hmm. Så att de vill sponsra en turné liksom. Med att du får bo gratis på våran pissiga kedja. Ja. Om du inte betalar för att bo på ett bra hotell. Såna, mycket sånt har det varit. Så att, och sen hörs såklart jättemycket erbjudanden om att göra reklam och sånt där. Men det har ju folk lärt sig tack och lov att jag inte säger ja till. Så det har minskat väldigt mycket. Ja, men det är lite trist för du skulle vara en ganska bra reklamkaraktär tror jag ändå. Du var lite söt såhär ifall du satt och bara använd ax. Då blir man kul på scen. Ja. Jo, men det är väl inte... Det är väl inte otänkbart. Jo, det är faktiskt helt otänkbart. Jag är inte intresserad alls av att dra in pengar för pengarnas skull. Liksom. Jag är skitglad att jag har lyckats tjäna ganska bra de senaste åren. Men det är ju inte det som har varit drivkraften. Liksom. Jag bara gillar att åka Tesla. Göra kul saker. Ja. Vi får se om det var något mer spännande här. Ja, och det börjar bli dags för en geting igen. Ja. Man får inte spela i våran vignett va? Man måste ta bara själva getingen. Jag tror att vi vill titta på getingen. Ja, vi får göra det. Han? Nej, han har dött. Nej, men vänta, vi ska se. Nej, så här. Där har vi honom. Han är ju fin alltså. Jag var väldigt glad. Vi ska se om vi har... Det är någon som frågar mycket min autograf är värd. Den kan ju inte vara värd många korvör. Alltså. Men det var ju faktiskt en snubbe som tatuerade in min autograf på röven. Speciellt? Ja. Hur fick du reda på detta? Han sa det. Kan du skriva din autograf? Så jag skrev ju autografen på röven. Och sen gick han till en tatuerare. Och... Men har du fått ett bildvis på detta? Ja, det har jag faktiskt. Ja. Den är ju ganska sjuk. Faktiskt. Men det såg jag när jag gjorde ett gig med Louis Black. Som en ganska gammal komiker. Som var, han har väl det enda man kan känna igen. Det är väl att han har gjort lite sån här correspondent-inslag för The Daily Show. För ganska länge sedan. Men då gjorde han ett gig på Kina tror jag det var. Eller om det var Cirkus. Och då var jag med. Då kom det något fan till honom som hade åkt från Portugal. För att kolla på honom i Stockholm. Som hade tatuerat in honom skitstort på ena vaden. Det är ju rätt märkligt. Så om någon tatuerar in hela dig på sin vad. Då kan man eventuellt få med den här showen en liten snabbis i alla fall. Och visa upp den. Helst att man inte gör det va? Ah, okay. Det är bättre att man bara fotar ballen och skickar på Snapchat om man vill
göra något sånt. Det kommer inte komma det ska med ni inte, det ska ni inte göra, nej. Det är också en dålig idé. Nej, tatuera in vad fan ni vill, men det är inte så att jag tänker uppmuntra folk till att göra det för att de ska få komma hit. Det verkar ju som en konstig grej. Just det var det. Det fick vi en fråga om förut också. En skam för Sverige 2 kommer inte på SVT Play av den enkla anledningen att SVT, de små asen, betalar ungefär hälften av vad det kostar att spela in en special när de köper stand-up specials. Jaså? Ja. Härligt. Om ens det. Man går back i alla fall. Och jag tycker inte att det är något värt att vara på SVT för att det är fint liksom. Nej. Då är jag hellre på något fult och få betalt. Därmed inte sagt att Viaplay där den kommer att gå är något fult, men där ska vi vara i alla fall. Så den kommer på Viaplay i september tror jag. Och innan det så kommer jag har ju spelat in en till special som faktiskt spelades in efter en skam men som kommer sändas för, som också går på Viaplay, och båda två kommer sen så småningom upp på min YouTube-kanal som heter youtube.com/Magnus Betnér, precis som den här kanalen fast med andra tecken före Magnus Betnér. Så att svaret är september. Det blev ju ett ganska långt svar, men någon special klagar du på att du bara får en massa bröstbilder och inga ballar. Har du fått några ballar efter det? Det är faktiskt ganska kul för att min förra telefon, det här var ju 2012 tror jag, som jag snackade om det, att det är ingen som skickar bilder på kuken. För att det här var ju också lite innan själva den här att det var okej att skicka, att det blev en grej så att man att dick pics fanns med i det offentliga samtalet sådär. Och det bara började välla in kukbilder, va? Så att jag hade så mycket kukbilder i min telefon på alla möjliga storlekar och krokiga, och vet, någon hade tänt ett ljus och det var helt klätt ut en till Lucia liksom. Det var ett jävla, så ett tag hade jag faktiskt, för det var inga ansikten med såklart, folk är smartare än så. Så hade ett tag en idé om att göra en konstutställning så här hundratals dick pics som jag hade fått. Men tyvärr så tappade jag den telefonen, det var innan backup grejen. Råkar tappa det vattnet faktiskt. Vi i resten av världen får försöka stå ut med sorgen. Men visst hade det varit kul? Ja, eller speciellt i alla fall. För det var ganska bra bilder. Speciellt en kommer jag ihåg, det var någon som hade, det var en ganska välutrustad herre som hade bara t-shirt och rosa foppatofflor och så hänger ballen där i mitten. Det är ändå lite fint. Liksom. Jag tycker inte ni ska skicka några dick pics. Inte till någon. Eller vad då? Formulera till varann. Ja, i chatten. Ja, hörni, vi kopplar ihop. Vi gör en sån här som man gjorde på högstadiet när man skulle dela lag. 1, 2, 1, 2. Okej, alla ettor, då skickar ni en varsin till tvåorna. Nej, det blir dåligt. Hade vi inte någon mer fråga här som jag skulle svara på? Kommer inte ihåg. Det är faktiskt flera ett och två år här nu som är. Det är bara att slå till i chatten. Ja, men ni ska ju inte dela in er själva. Det är ju inte så det funkar. Vad fan. Ja, nej, det här spårade ju ur. Det här är ändå, men det är ju en pilot. Så att Trump official confirms election systems in 21 states targeted by Russia. Är det någon helt okonfirmerad källa här i våran chatt? Men du står på internet. Ja, men det kan förmodligen vara sant. Ja. Och eller så är det inte det. Nej, det skulle vi kunna kolla upp ganska lätt. Kanske till pilot 3. Ja, eller bara nu. Vi får gå in på Twitter och kolla vad folk som brukar ha koll skriver. Jag förmodar att det borde vara ganska här, står det. Nej, det gjorde det inte alls. Var annan 21. Nej, vi får kolla det till nästa avsnitt då. Precis, men då kommer det vara gammalt, så det struntar vi det helt. Ja, det är klart vi kommer göra det. Ja. Men förmodligen blir det väl en evig följetong det här med ryssarna och Trump. Som man också är så jävla trött på. Ja, verkligen. Känner inte du så? Verkligen. Att så här, alltså mitt jobb någonstans är ju att vara rolig om nyheter. Och det blev ju lite lättare med Bush än vad det var med Clinton. Och det borde vara 1000 gånger lättare nu. Men jag bara känner så här, nej. Men orkar inte snacka om Trump. Det blir lite för uppenbart lätt också. Alltså det är... Ja. Ja. Men ändå att det är liksom så jävla många som inte fattar.
Ja, visst. Att det är så sjukt liksom. Ja. Alldeles oavsett vad man tycker om etablissemang och hit och dit, som man ju då inte tillhör om man är dollarmiljardär. Men jag har aldrig riktigt... Borde man inte så här, det är något fel på honom. Det borde man ju kunna förstå liksom. Det syns ju. Även om man är arg. Små händer. Ja, pyttesmå händer. Vem blir första gästen? Det är ju frågan, vi har inte bestämt ens en gång om vi kommer att ha gäster. Eller vi kommer faktiskt ha gäster i ett program som vi ska göra. Det snackade vi om lite förra gången tror jag. När vi ska göra ett jätteprogram. Ja. Någonstans i en stor studio som jag håller på att planera lite här uppe. Ja. Då kanske vi... redan innan den här sensommaren. Ja, förmodligen blir det kanske så att det blir i slutet av augusti eller någonting. Och då kommer kanske vi också bjuda in några av dem som kollar, har en känsla av. Kan bli så. Att det kommer att bli så. Inte ifall ni har tatuerat in namnen eller skickat en dick pic, då får ni inte. Nej, det blir konstigt. Men vi kommer ju ha någon form av fest, tror jag. Och sända det. Ja. Som ett program. Ja. Det är i alla fall planen. Ja, Bobo Krull vore ju kul att ha som gäst. Jag vet inte. Ja. Han var på inspelningen av min special 21, men då hann vi inte snacka ordentligt. Så jag har inte träffat honom på skitlänge. Nej, men då... Det kan mycket väl bli Bobo Krull. Ja, men vi ska kanske inte ens ha någon gäst, som sagt. Vi får väl se hur det blir. Men vi skulle ju... Vad var det vi skulle visa för någonting här som vi hade på gång? Var det inte någonting? Jag har tappat bort oss i körschemat. Det är det som händer när man är allting på en gång. Ja. För att det börjar ju kanske bli dags att runda av så småningom. Ja, men det finns ju ett moment som vi ska ta med oss från förra gången. Ja. Och det är ju en spaning som du lägger mycket möda på. Ja, du tänker på veckans tönt. Veckans tönt. Ja, den här veckan så har vi en veckans tönt som ser ut så här. Det där kan ju vara mycket väl det töntigaste man någonsin har hört. Ja. Att han vill patentera djävulstecknet. Och hur kommer man fram till detta? Här sitter, alltså, han har ju ändå en del pengar. Han har väl också, han borde ju gå i pension men gör inte. Han är ju rik som ett jävla troll. Alltså. Ja. Och ändå så känner man så att han har suttit och tänkt på det här, hur han nu ska kunna ha en pensionsplan. Och det är att okynnesstämma folk som på gatan. Ja. Men det är ju också, alltså, har du läst hans självbiografi? Nej, gud nej. Han verkar så fruktansvärt jävla tråkig alltså. Ja. Det är bara så här, ja men jag har ju aldrig knarkat, jag har aldrig druckit, jag har bara knullat asmycket brudar och sen älskar jag pengar. Det är typ det. Och så bara, hade en massa olika affärer och hur de andra i Kiss inte tar det på allvar. Nej. Och hur han liksom kommer på att de ska ha olika merch och sånt. Och man kan ju lite förstå om man tittar på den här bilden varför man inte tar honom riktigt på allvar. Men det är så sjukt också att Kiss är så jävla stort fortfarande. Mm. När det är ett så fruktansvärt dåligt band. Alltså det... Det är showen kan jag förstå. Alltså jag kan förstå, men det är så dåligt. Det är musikaliskt så är det så... Det är liksom... AC/DC är ju liksom Mozart jämfört. Det är så fruktansvärt. Jag var på en Kiss-konsert en gång när jag var 16. Och då fick jag för mig att jag tyckte det var bra. Men det är nog som du säger att det bara var showen. Det var en Stockholmsstadion, det var sommar, det var sol, det var rock. Ja. Och man fick använda djävulstecknet helt fritt utan att man fick en advokat efter sig. Ja. Det är slut med det nu. Nu är den tiden över. Men det är sant, om man råkar höra en låt. Ja. Till exempel när man åker en Tesla. Ja. Då inser man ju att det är ett jättedåligt band. Ja. Ja. Alltså verkligen fruktansvärt dåligt är det. Det är helt sjukt. Det är en av de märkligaste grejerna tycker jag i rock. Det finns ganska mycket dålig rock såklart. Ja, men det här är ju det är outstandingly bad. Och ändå så är de så här rankat som stora bland många. Liksom. Jag förstår inte riktigt hur folk tänker. Men det är så riktigt kass alltså. Vill ni höra lite bra rock kan ni lyssna på till exempel, varför inte Led Zeppelin? Det kanske är bästa rockbandet istället för ett av de sämsta. Det är veckans tönt. Gene Simmons, veckans tönt. Ja. Ja. Ganska väntat ändå att han skulle knipa den platsen. Man tänkte ju att han skulle komma där förr eller senare, men inte så snabbt ändå. Nej, han bubblade upp där, ivrig, att knipa. Med två små töntiga advokater vid sin sida. Ja. Men förra veckan då var det ju Jan Eriksson. Mm.
moderat politiker. Mm. Vem tror du att det blir nästa vecka då? Oj, det finns ju så många att välja bland. Töntar, ja. Sjukt många. Ja, nej, det kommer bli en kanske en överraskning, kanske inte. Nej, men förmodligen. Men en tönt kommer det bli. Blir det ju en tönt i alla fall, det är ju helt klart. Det ska vi se, det är någon som undrar vad jag gjorde innan jag blev komiker här. Jag har gjort allt möjligt. Jag gick direkt från gymnasiet till lärarhögskolan och sen gick jag därifrån till idrottshögskolan och så jobbade jag extra under hela den där tiden. Så då började jag efter ett tag jobba heltid på ett av mina extra jobb som var en jongleringsaffär faktiskt. Och sen höll jag på med det tills jag började med stand-up typ. Men sen har jag varit vikarie, jag har gjort alla möjliga saker under tiden. Svårt att göra en sak i taget. Nu ska vi se om vi har några mer roliga frågor här. Vilken svensk Zappa, frågetecken. Ja. Är det en som frågar eller? Nej. Han är ju grym. Ja, nej, det är faktiskt inte en fråga. Han frågar innan. Du, vilken, det här var väldigt kul. Vilken svensk politiker skulle bli den bästa komikern, skulle du säga? Oj, ganska svårt för att att vara komiker kräver nog någon form av självdistans. Mm. På något plan i alla fall. Det finns ju några komiker som inte har det, men de är inte heller bland de största liksom. Nej. Jag tror att man, om man inte kan fejka självdistans, som också en del kan, men nej, jag vet fan alltså, om det finns någon, det är väl någon som det går ganska dåligt för men som ändå är glad, så här Jonas Sjöstedt eller ja, men att KD har haft så här glada gubbar, det beror på att de har inte varit någon att räkna med liksom. Så de har ju kunnat vara lite så här sköna och bjussiga och kul. Ja, men det måste jag ändå säga att jag tycker, om man inte går så långt tillbaka i tiden, att Göran Hägglund faktiskt är en person som är, ja. Har lite av den här självdistansen, glimten i ögat och en liten känsla för det där. Ja, jo, verkligen. Jag har ju också, vi hade ju honom som gäst när vi gjorde, Fredrik var ju, för er som inte såg förra avsnittet, med och gjorde Bett ner direkt på femman. Då var ju han gäst. Ja. Och var ju väldigt rolig. Mycket. Vi hade ju bland annat... Kommer du ihåg det? Det var den här, om ni kommer ihåg, när Makode Linde som hade gjort en tårta av en, som såg ut som en svart kvinna. Och så var det någon, Lena Adelsson Liljeroth var det va? Som skulle skära upp den här tårtan och tårtan skrek. Ja. Och det blev ju rasism och, ja, du vet, hallabaloo. Oj, oj, oj. Varenda kultursida. Det var bråk i... Och då gjorde vi en tårta av Carl Bildt. Som vi gav till Hägglund i programmet. Han skar upp tårtan till slut. Ja. Men då svettades han lite innan. Det var ju också... den kom ju in... Det var Aron Flam som kom, hade en frack på sig. Kom och, just det, var det. Bar in tårtan i en lång, lång... Det var en lång promenad innan Göran fick se vilken tårta det var. Ja. Så han var lite svettig där innan han fick se Carl Bildt. Ja. Det var den, på den tiden Aron Flam fortfarande fick gå i närheten av partiledare. Nu skulle han blivit rugbytacklad av två Säpo-gubbar. Men satt inte vi samlade i bredvid varandra på ett flyg också. Och började, han skulle varit med i Bett ner på Bandit, vill jag minnas också. Ja. Så blev inte det följde på någon anledning. Men i... Jag kommer inte ihåg varför han inte kunde. Men vi hade bara två avsnitt kvar, tror jag, och sånt där, ja. Av Bett ner på, ja, Bandit. Det är så... Men vi råkade hamna i samma flygstol typ. Ja. Bredvid varandra. Jaha, hej. Ja. Nej, men Hägglund skulle verkligen kunna bli en bra komiker. Alla andra politiker borde inte sluta sina day jobs, eller så är det de borde göra, men inte bli komiker. Nej. Nej, det är nog bara han faktiskt som jag kan. Göran Persson hade blivit en riktigt bra komiker, tror jag. Men han är lite, han jobbar väl mest med att ha ont i höften nu för tiden. Ja. Du tror inte att man behöver uppskatta, han kanske har en liten speciell typ av humor. Det tror jag verkligen. Trycker ner folk i marken. Ja, men det kan ju vara väldigt kul. Ja, absolut. Om någon gör det på ett bra sätt. Är det någon som frågar vad som är bästa rockkonserten? Vad säger du, Fredrik? Oj, svårt. Favorit för mig är ju, jag måste säga att Rammstein är svårslagna men en personlig favorit är Guns N' Roses faktiskt. Mm-hmm. De ska ses snart igen. Det ska jag också. Ska du? Mm. Är det sant? Ja. Vi kanske ska göra någonting därifrån. Vi kanske ska skapa live, ett konto. Live-twitcha ifrån. Spännande. Är det på Friends eller? Ja. Det ska bli jävligt roligt. Mm. Vi är ett ganska stort gäng som ska dit. Jaha. Så det ska bli svinkul. Det är kul för att min bästa konsert är ju nämligen Rammstein, ja, också. Och det har vi inte heller varit på tillsammans. Nej. Men du såg dem i Berlin då? Ja.
Det var ju samma turné som den här. De har ju släppt en ny live DVD, eller den gick ju på bio från början, den live filmen som Jonas Åkerlund har gjort. Just det. Från Paris, som kom för jag vet inte, ett halvår sedan kanske. Och den turnén var ju som vi var och såg i Berlin. Det var riktigt jävla bra. Ja, vad säger du? Börjar vi dags att packa ihop det här? Eller är det någonting vi ska påminna dem om? Som vi har glömt, eller? Ja, jag tror att vi kan ju nämna att vi, det här är den andra av många piloter. Ja, precis. Vi har ju redan bokat en tid för två piloter till. Precis. Så att det kommer bli... Ni får jättegärna sprida det här också. För att ju fler ni är som kollar, desto gladare blir ju vi. Och in med donations och sånt där om ni tycker att det är kul, för att nu ligger vi jättemycket back. Verkligen jättemycket back. Och det är allt, det är fint så, men det är roligt om ni är med och stöttar också. Och så att onsdag om en vecka och onsdag om två veckor har vi redan bokat in att vi kommer att köra. Samma tid. Yes. Och... vad var det med skulle jag säga? Jo, det kommer också på YouTube, så kommer det som sagt ett längre klipp av det här Tesla-klippet som vi gjorde. Det kommer komma ett mega, för er unga människor kommer kännas som en lång film. Det är typ 10 minuter långt. Mm. Så det kan man gå in och spana på där. Typ imorgon kanske, jag kan inte lova. Men annars till helgen typ kommer upp. Hade du något mer som vi... In och se oss åka Tesla. Det är... Om jag inte hade sett det, då skulle jag skulle bunkra mig upp. Ladda som fan, hela helgen. Bara titta på det, bara popcorn och chips. Och bara skippa midsommar. Ja. Och bara, vad ska du göra på midsommar? Nej, jag vet vad jag ska göra. Och ni vet vad ni ska göra. Du ska sätta Tesla-klippet på repeat. Om igen. Det är skitbra. Men, onsdag nästa vecka, är vi tillbaka? Ja, det är vi, samma tid alltså. Om en vecka, så jag hoppas att vi ses då. Tack ska ni ha för att ni har kollat. Stått ut med oss, hej på er.